De visste inte vad som väntade. Idag kommer bli en ödesdiger dag för människan, om man får tro urbefolkningen i Sydamerika. En resa in i det okända. Och vad kunde väl passa bättre då än just jordens undergång? Iskyla. Upplopp. Kaos. Tragedi. Blod. Ta gärna många lager så det verkligen täcker. Kärnvapen. Lönnagård är i upplösningstillstånd. Skräck. Kebab och falafel till hutlösa priser. Förtvivlan. Och jag bara älskar såna här event. Värmlandsspexet 2011 ger er apokalypsen. Det är en tryckt stämning bland åskådarna. Premiärdatum 2 december. Jag känner stämningen och hur publiken trånar efter mig. Det finns ingen kvar som kan höra dig skrika.